Vi har redan studerat hur man plockar fram ekvationen för en linje i planet eller rummet. Nu ska vi titta på hur man kan plocka fram ekvation på parameterform för plan i rummet. Så plan på parameterform. Så i det här fallet så tänker vi att vi har ett plan i rummet. Låt oss kalla det för pi. Så någonting sånt här. Och vad det gäller linjer i planet och rummet, så för att beskriva en linje så behöver vi en punkt och en riktningsvektor. För att beskriva ett plan så behöver vi istället en punkt och två riktningsvektorer. Så vi tänker att vi har en punkt, P0, i planet med koordinaterna x0, y0, z0 i något koordinatsystem. Och så har vi två stycken vektorer som ligger i planet. Eller som kan placeras i planet, för vi får ju lov att parallellförflytta vektorer. Så vi har de här två riktningsvektorerna som ligger i planet. Så u är lika med a1, b1, c1. v är lika med a2, b2, c2. Och vi antar som i figuren utritat här att u inte är parallell med v. För skulle u och v vara parallella, då kan vi inte entydigt bestämma planet. Okej, det här kommer entydigt beskriva vårt plan. För om jag nu väljer en godtycklig punkt, annan punkt P, som har koordinaterna x, y, z, och ställer mig frågan när ligger P i planet pi, så kan jag uttrycka det på följande vis. Jag säger att P ligger i planet pi om det är så att vektorn P0P, som jag har här, ligger i planet. Det vill säga är parallell med planet. Och att den är parallell med planet kan jag också uttrycka på följande vis. Som att om jag multiplicerar u och v med tal, s och t, så vill jag kunna hitta s och t så att s av u plus t gånger v är lika med p0p. Det vill säga jag vill kunna uttrycka p0p som en linjär kombination av de här. För tar jag linjär kombination av u och v som ligger i planet, så kommer jag precis ligga i planet hela tiden. Okej, så låt mig formulera det här och skriva ner. Så jag har alltså min punkt P och den ligger i planet. Precis då, det vill säga det är ekvivalent med att vektorn P0P är en linjär kombination. Och linjär kombinationer har vi pratat om i en tidigare video. Av riktningsvektorerna U och V. Och att vara en linjär kombination, det är precis det som jag uttryckte i ord här. P0P, vi ska då kunna hitta tal S och T så att P0P kan skrivas som S gånger U plus T gånger V. Nu uttrycker jag det här i koordinater. P0P, slutpunkt minus startpunkt. Så jag har slutpunkten P minus startpunkten P0. Ska vara lika med, nu får jag knappt plats här, S gånger U plus T gånger V. Och skriver jag om detta här, så får jag alltså att X minus X0, Y minus Y0, Z minus Z0 ska vara lika med, jag multiplicerar in mitt S och mitt T, så då har jag S A1 plus T A2. Jag har S B1 plus T B2. Och jag har S C1 plus T C2. Nu jämför jag koefficienter här. Och då får jag min ekvation på parameterform. Så X minus X0 ska vara lika med första koordinaten. Och flyttar jag över X0 så får jag x0 plus s a1 plus t a2. Och likadant på de andra koordinaterna. Jag får y0, jag får z0. Jag får s b1, s c1 och jag får t b2, t c2. Så ekvationen på parameterform, jag får alla punkter i planet genom att låta s och t variera och anta alla möjliga reella värden här.
Så det här är min ekvation på parameterform. Ni ser att det liknar precis den vi hade i ekvationen för parameterform för linje. Jag har punktens koordinater här och jag har riktningsvektorernas koordinater här. Fast nu har jag två riktningsvektorer istället. Vad skulle ha hänt här om vi hade fått två riktningsvektorer som var parallella? Om U och V var parallella? Ja, då sa jag, då kan jag inte bestämma mitt plan entydigt. Så då kan vi inte lösa uppgiften. Vi kan inte plocka fram en ekvation på parameterform. För om U och V är parallella och jag har min punkt P0, så finns det oändligt många plan som de skulle kunna vara riktningsvektorer för. Vi har ett plan där. Vi skulle kunna tänka oss ett annat plan som ligger här någonstans och så vidare. Vi tar ett konkret exempel. Så låt oss anta att vi är i rummet och vi har tre stycken punkter som ligger i ett plan. Så vi söker en ekvation på parameterform för det plan som går genom punkterna 1, 0, 3. Vi har minus 1, 2, minus 1 och punkten 1, 1, 2. Och för att ta fram ekvationen på parameterform så såg vi att då behövde vi en punkt och vi har ju mer än så. Och sen behöver vi två stycken icke-parallella riktningsvektorer. Nu har vi inga riktningsvektorer givna, men givet tre punkter så kan vi plocka fram två stycken sådana. Så jag ritar ut situationen här, så till exempel så kan jag ta vektorn PQ och PR och använda som riktningsvektorer. Förhoppningsvis, om de nu inte skulle vara parallella, det vill säga. Så jag beräknar PQ, slutpunkt minus startpunkt, precis som tidigare. Och då får jag minus 2, jag får 2 och jag får minus 4. Om jag plockar fram PR, kallar den för V. Återigen tar jag slutpunkt minus startpunkt. Och då beräknar vi den här till, vi får 0. Vi får 1 och vi får minus 1. Och om jag tittar på de här vektorerna så ser vi att de inte är parallella. Skulle de vara parallella så skulle jag kunna multiplicera en av dem med ett tal lambda och få den andra. Men tar vi kvoten mellan motsvarande termer här så ser vi att det blir inte samma kvot. Så de är inte parallella. Vi kan använda dem. Vi kan till och med, för att få lite mindre siffror här, så skulle jag kunna bryta ut till exempel minus 2 härifrån. Så jag får minus 2 gånger 1 minus 1, 2. Och istället för den här använda denna vektorn. För den kommer ju ligga på samma linje som den andra vektorn. Och den fungerar lika bra som en riktningsvektor. Den kommer också ligga i planet. Så på det viset så får vi lite mindre siffror. Och nu kan jag använda den principen jag plockade fram tidigare. Jag får fram min ekvation på parameterform genom att ta en punkt. Här kan jag till exempel välja punkten P. Så jag har 1, 0, 3. Och sen så har jag första riktningsvektorn 1 minus 1, 2. Då tar jag gånger S. Så jag har plus S minus S plus 2S. Och den andra 0, 1 minus 1. 0, då tar jag inte med någonting. Här får jag plus T och där får jag minus T. Så det här är min ekvation på parameterform. Och det här beskriver alla punkter som ligger i planet. Så om jag låter S och T variera här för alla möjliga reella tal, så genererar jag alla möjliga punkter i planet. Och precis som linjer på parameterform, om jag nu vill avgöra om en viss punkt ligger i planet, till exempel 2, 0, 3, ligger den i planet, ja då sätter vi in koordinaterna 2, 0 och 3 istället för x, y, z och försöker lösa det här systemet som nu har två obekanta s och t. Och har vi en lösning i s och t, ja då ligger s i planet, annars inte. Nu är problemet här, vi har inte gått igenom systematiskt hur man löser system med två variabler eller fler linjära ekvationssystem. Det kommer komma alldeles snart, så i nästa kapitel, men än så länge så lämnar vi detta och återkommer när vi kan lösa ekvationssystemet.